första gången. Kio? Han på? Ja, för helvete. Och ingen tjuvis, va? Nej. Du säger när du ska åka, ja. Helvete, vad jag får inte vara här då. Ja, det var lite sämre. Men vad folk det var här överallt. Olsten, jävel. Men jag kommer inte ihåg dem. Inte jag heller. Det var dåligt. Ja, det var.
Det är inte nog med undan. Ja, jag försöker. Anton. Jason. Jaha. Ja, vi tar oss i mål, va? Ja, jag hoppas det. Stopp. Vi är i mål. Den tackar vi för.